Okay, everybody, we're back for part 4 of the Swedish Ranger Soldier series. This one is Where's Your Weapon? Shout out to Light for doing the translation and doing it quickly. I did not expect it to be done for today, but he got it finished, and so we're going to go ahead and record. If you like the content on the channel, want to support us over here, like, comment, subscribe, join the Discord. The link will be down below in the description. With all that being said, let's jump into it. Jag vet inte om jägare passar mig jättebra egentligen. Man känner att nu vill man ju hem. När man förstår att man klarar mer än man tror, det är då man växer. Det är beryktat som den tuffaste utbildningen du kan göra. Termos, värmetröja och regnställ. Nu ska rekryten ut på sin första fältvecka. Och det innebär kort och gott att de ska bo i skogen. Om man är ute i fält som soldat av den anledningen att det är den miljön och det tillståndet som man kommer verka i ett riktigt krig. Jag är faktiskt väldigt spänd. Jag är extremt taggad över att gå ut i fält. Bara gå ut i skogen lite och uppleva hur det är. Nu har vi packat både uppdragssäcken och ryggsäck 12. Vi ska ju gå med uppdragssäcken. Den väger betydligt mycket mindre än den stora ryggsäcken, men det är för att man ska trappa upp successivt. Att vara ute då, så ute ett par dagar. Var ska man sova i tält? Var ska man lägga all utrustning? Man är ju väldigt nervös. Man vet ju inte vad som komma skall, hur man kommer uppleva det. Bara kunna vara ute i fält, kunna överleva, det är ju det som är grunden till att sen kunna börja strida i fält. Kan inte hantera skogen. Yeah, I feel like if this wasn't specifically for this type of training where you're having to do a bunch of crazy stuff, this would actually be fun. Just going out and hanging out and staying for a few days out in the woods, I feel like that would be fun. But obviously there's a lot of other stuff that goes into it. But I could see how a few of them would be excited since, you know, they've kind of been doing a lot of monotonous things. Då kan du ju omöjligen driva strid. När man har gått runt nu och klagat på att vi måste gå upp i logementet och vi är trötta, men det här är i alla fall varmt. Det är nu verkligheten slår till att det här är jägaryrket. Det är det verkligen går ut på att överleva ute i fält. Rädd men taggad. Boys, jag kom på en idé. Sova i sovsäcken så slipper vi bädda sängarna i konflikten. Fattar ni hur mycket vi kommer att spara på det? Jag ska absolut göra det. Perstorp. Det är vårt markmål, 1 mil. Det finns det skjutbanor och skog som vi kan bo i. Det känns skönt att få gå lite nu, faktiskt. Man kämpar på. Men det är ju ständig våg mellan en ultimat utbildningssituation där man är pigg och fräsch och kry och en kärvare miljö där de här individerna sen ska verka i. Vi marschar 15 minuter och sen är det 10 minuters rast. Kort rast. Så byter man strumpor för att förhindra skavsår. Jobbigt. Men det är stor skillnad med 10 minuter rast. Ont ställen man inte ens visste man kunde få ont. De har ju byggt upp just packningen av stridsutrustning och dag för dag. Först var det ganska lätt och då tyckte man det var tungt. Ja. Och sen kastade man på mer. Ja, det ser underbart här. Frisk luft. Yeah, that stopping, if you have any sort of injury, so when I was in high school, I was playing a football game, American football, where I got hit in the side of the knee and it tore part of my MCL. I was totally fine. I walked it off, was good, you know, stayed up and going and all that. Went in for halftime, sat down for about 10 minutes probably, could barely walk. My knee swelled up, looked like a bowling ball. It was
It was brutal, and it was fine 10 minutes before that. If you have anything that's bothering you, once you stop and chill and nothing's going on, it's gonna suck to get back up and keep going. Av packningen, lägg den bakom er. Rast, 30 minuter. Var tredje eller var fjärde marschpass är långrast. Och vid långrast så kokar man vatten, äter med en måltid. Man häller in i vatten så det är som värmare. Och så låter man det koka upp. Man lägger i påsen, matpåsen i värmaren. Lite att käka snart. Avsnitt pasta. Jag tänker där man börjar märka, nej men det är lugnt, jag klarar mig. Så blir man lite svettig och mysig och så kommer skavsåren smygande. Och när de väl är på plats så då är det för sent. Här är tiden ute! Ni som satt här framme, varför plocka upp skräp efter er? En kolonn, följ mig. Alla vet ju var de ska ligga om det händer någonting. Ska försvara den här platsen. Då får vi bygga förläggning här innanför de här gränserna som precis har upprättat. Det är kontroll, besätta eldställningar, framåt. En eldställning är den plats du ska skjuta ifrån. Det är en plats du ska försvara. Bra, det vi ska göra här nu under förmiddagen, del av kvällen, är att vi ska bygga en tältförläggningsplats. I'm super anxious to see how they do this. You know, in a lot of situations, you'll set up a perimeter, but if it's a spot where you're staying for a long time, it basically turns into a small military base. But for just a quick stop or staying overnight or for a day or two, I'm curious to see how they handle it, what their perimeter is, how they set it up, all that. Lyssna nu ni som håller. Gå vänster, rotera så vi får ingången åt rätt håll. Det håller inte att man lägger från sig vapnen och går 20 meter bort, för det börjar liksom skjutas på en eller regna granater och det är svårt att ta sig de där 20 meterna till vapnen utan att liksom måste man ju springa genom eld. Det är ingenting jag vill testa i alla fall. Saknar något? Ja, vet jag. Vadå för något? Min automatiska bil. Hur långt ifrån dig ska den vara? 1,25. Maximalt va? Det här kan hända. Aldrig hända igen. 1,25 meter från vapnet är det längsta avståndet. That dude was just laying there with his arms like up with no rifle in his hand. Whenever the camera panned over there, I was like, oh no. They set firing position and I'm sure he just immediately got down and then was like, damn it, I don't have my rifle. Kamin och kaminrör. Det vi lärde oss var ju liksom att effektivt slå upp ett tält och ja, det är mer meck liksom. Om man jämför med om man ska tälta hemma, det är ju bara att sätta ett tält, så det är klart. Sågar både när jag trycker bort och drar emot mig. Det ska väl sluta att vi liksom kan lära oss att leva på naturen i slutet till viss del. Under en viss tid i alla fall. Det här är ju då ett dräneringsdike som vi har byggt. När det regnar så ska det då inte tömmas över in i tältet. Tänk att du sitter där på campingen i framtiden och så börjar det regna på fan. Och du är den enda personen som dyker runt. Du vaknar på morgonen efter och det är piss över hela campingen. Förutom i ditt tält. Man får köra snabbare och snabbare för nu blir mörkret kraftigare och kraftigare. Ja, vi ska upprätta en diskplats. Då har vi delat upp det så att alla är eldpost 1 timme då under natten. Och nu är ju klockan 10:30, så jag sitter till 11-tiden. Så jag kommer få lite sömn i natt jämfört med andra. Det var 4 till 5. Nu kommer det här att vi ska även gå ut på patrullering. Det är vi som ska gå runt. Det var ganska sköna tält, de är stora, de är varma. Det enda jobbiga var ju att vi var tvungna att ha eldvakt och en patrullerande post.
Akta, bröder. Mycket att hålla koll på. Och man packar ner och packar upp allt var 50 minuter sedan. 30 sekunder kvar. 30 sekunder kvar. Ja, nu är tiden ute. Vi kan inte hamna tillbaka på vecka 1 avseende tidpassning. Bara för att vi är ute i skogen. Samtliga nu, är det så att ni vill förstärka klädseln och få er regnställ motsvarande så får ni göra det. Varje beslut ska maskera oss och göra vapenkontroll. Färdigt strid innebär att man ska genomföra de åtgärder som krävs för att kunna bedriva strid. Du ska maskera dig och det är det som är det jobbigaste. Du måste verkligen se till att maskera hela ansiktet för att missa en viss bit och ser du onaturligt ut i naturen och kan du bli röjd. Var på den sidan. Inte på den här sidan. Vad känner du? Nu har ni ägt konturen av att åt huvudet här va? Ni rör på huvudet här. Som man ju ser jättetydligt. Nu bara ser man det jättetydligt. Ni rör er. Ja. Görs mer kamrater. Nu bryter konturerna på huvudet här. Nu ni bryter konturen. Men ni har fortsatt lastat på. Det är det här. Jag använder detta materialslaget. Som är tjockt va? Nu har ni en sån, ser ut som en sån 80-tals pudelrockare med grönt hår. Åla mot varandra. Ska ni få titta på er kamrat maskerad och i låga ställningar. Fan när vi krälade med det här. Då får man ju dingsur överallt. Usch. Fan, jag tror inte det skulle vara så jobbigt när det är blött. Yeah, it would suck to be out there and be soaking wet and, you know, you're out there all day, you're having to do all this like BS. It would suck. However, everything they're doing seems extremely practical and useful. And this is sort of a different style of training, at least from some of the stuff that I've seen, because it's almost like a small group or individual like survivalist type of thing, where, you know, like it's almost they're doing something similar to the ghillie suit that snipers use. They're learning how to set up a camp, what to build, how to do it, you know, the draining ditch, all that. This is a very interesting type of training that seems extremely practical for a particular type of, not necessarily mission, but a particular type of combat, which would make sense if you're a country where you're more than likely you're going to be fighting in a situation like this on your home turf. Larmina 2 Bertil. Innehåller en lys och visselsats. Här är vajern som den ska sitta i här i säkert. Det är sjukt svårt att se den faktiskt. Det enda vi gjorde egentligen var ju bara att öva på att sätta upp förläggning. Bara för att det är nytt så tar det ju så extremt lång tid. Och passa tider i fält upplevs ju jättejobbigt för att då har man ingenting att utgå ifrån. Vapen. Det är dritt. Jägarsoldat. Kom hit. Håll koll på sin utrustning. Spring iväg då efter ätit och sen så börjar jag diska allting. Ja, och sen så ställer vi på uppställningen och det är ju bara några minuter kvar. Och sen så väl där då som jag kan inte vänta, det är någonting som fattas här. Jag saknar någonting. Åh jävlar, vapnet. Då ligger det borta vid diskplatsen. Så springer jag tillbaks dit och ser Jägarsoldat då som går med ett vapen. Då är det dags för uppställning om en minut. Så jag får ju bara lubba iväg i full hastighet till uppställningen. Jag tänker, vad helvete nu har jag gjort bort mig ordentligt. Det ska inte vara där, eller hur? Det ska vara i din packning. 45 sekunder minus. 20 sekunder. Spänn.
tog löjtnanten då ett snack med honom liksom, och sa att det är inte okej, det är inte acceptabelt. Och jag visste liksom att det är ju inte det. Så att jag tog åt mig och tänkte att liksom förbättra mig. Hoppas du förstår vikten av den här Woodland säkra. Woodland säkrat. Kallet framåt. Det är kul att man kan skratta åt det i efterhand i alla fall. Men då var det inte så kul. Yeah, I bet it wasn't. Vi lär oss sätta ihop bår som ska kunna transportera skadade människor. Godkänt men dålig spänning. Spänningen hårdare nästa gång. Vi ska bygga varsin jägarbår. Jägarbår det är en provisorisk bår som man bygger av material man hittar och material man har. It's super interesting to me how they're learning to put this stuff together with just stuff out in the woods. That's what I was saying about how it's a very particular, almost survivalist type of training, but I feel like it all has practical uses. That's super interesting to me that they're just finding materials out there to make into whatever they need at a given moment. Nej. Börjar likna någonting va? Skjut liggande, sittande, stående. 100 meter oftast. Och det är alltid kul att se när vi är bättre. Vi skjuter så pass mycket nu så att man ser en förbättring. Se till att hålla dig funktionsduglig i ett skick varje dag. Pilla lite, dra pipan. Man har blivit med sig sina 12,5 kilo ungefär. Man kontar någonting på huvudet som går och vickar lite. Plus de här mikrofyspassen vi har kört med löpningen i sanden. Oftast när vi springer i sandgropen så springer vi tills vi inte orkar mer. Lägg till bädda sängen igen. Sen marschade vi på natten för att träna på marscha. Och placera stödringen efter spritbörjarna i kastrullens kant. Sådär ja. Vi tränar ju på alla de här små bitarna som tar tid. På att ta av ringställ och gå upp och ner i sovsäcken. Jag tror att om man då nöter där och bara gör om och om igen så har du skapat ett muskelminne som gör att det är enklare att göra den här åtgärden fast det är tufft, fast det är kallt. Och det kan vara så att i värsta fall får en fiende som kommer när du sover. Då måste du snabbt som bara den komma upp på din sovsäck för att få på dina grejer och sticka. Vi har bara 3 tält här. Strid utbryter. Då ska varje man kunna med högsta hastighet springa till sin eldställning. Så man gräver ett liggvärn. Det första jag gör är att jag tar bort översta lagret, lägger den bredvid. Så gräver jag upp jord, bottnar den framför, slappar till. Jag är så rädd för den här sandgropen. Alltså, nej. Det vill jag inte göra där. Man trodde verkligen inte det skulle bli så. Man blir bara trött för varje dag som går, men han är trött på ett nytt sätt. Man är inte alls trött, så här, träningstrött efter ett tufft gympas eller ett långt löpas. Nu är man ju trött på riktigt och man känner det är svårare att motivera sig på framåt. Mycket svårare att göra vardagliga grejer, för man vill ju bara vila nästan. Det mest jobbiga var alltså mörkret. Och så skulle man gå liksom, där var det träd. Det var svårt. Ja, det är väl mest man får känna med händer. Och försöka memorera och lägga på samma sätt varje gång. Men det var kul. Man lär sig jobba utan att se typ. Det blir ju inte smidigare av att vara ute i fältet. Allting blir ju 3 gånger jobbigare. Men tjena. Jag märker till det. Fy fan vad underbart. Man är glad man får sova liksom. Det som är bra också det är att vi är flera stycken som kan peppa och stötta varandra. Det är det som får en att kämpa vidare. Jag är förvånad över bullarna fortfarande. Ja. Bullar och varmsaft. På torsdag blir det pizza igen. Fy fan vad gött. Kebab med pommes, extra kött, extra sås. Ja, allt, alltså dubbel extra. Fy fan vad fan. Jag har kollat på klockan vilket datum det var. Då var det 8 oktober. Och då slog tanken med att jag fyller tydligen år imorgon. Så det är ju skitskoj. Man lever verkligen nu liksom. Ens önskelista här i fälten är helt annorlunda från när vi stod i civila. Liksom Yeah, I'm sure because you have to at times be like, yeah, I don't want to do this anymore. I do not want to keep going. This sucks. It's terrible. And so when you start getting into that mindset, it becomes a very different sort of make it through this next whatever. Make it through the next minute, hour, day, whatever it is, or even just this single activity, whatever it is that is being done at that moment.
And so I'm sure, yeah, you're losing track of time. You're losing track of, you know, a couple of guys have lost track of their weapons. You're tired and run down, and I'm sure it sucks and everybody's exhausted. But like I said, the training itself seems really well done and really practical. Festis extra, det var drömmen. Jag vill ha en bulle. Som socker. Som en vaniljevik. Kallt som fan. Är någon mer som taggar och duscha när man kommer hem eller? Fan beställa online-pizza till duschen. Än så länge har det varit roliga fälttagar. Det är så mycket. Uniformsmässigt på kragspelare gick sönder. Jag fick ner mina kragspelare och sy i fält helt enkelt. Det känns på mer. Samtidigt så är det roligare att vara ute än att vara inne. Men jag vet inte vad jag är med på, känner jag ibland. Men det är bara att bita ihop liksom. Lite så här låg. That dude looks exhausted. Jesus. Nivå. Idag, alla är lite vill hem, logement, studier, typ. Även fast vi knappt har börjat. Det här är ju skintort med grunder. Det händer ju ingenting. Men det är ju viktigt att lära sig. Fan ska det bli av oss? Jo, på min födelsedag så fick vi skjuta lysraketer. Det är jättehäftigt att man såg liksom hur allting går från att vara totalt becksvart till att bli som en dag. Så lär vi oss att skjuta lysraketer för att kunna se motståndarna när vi genomför eldunfall på dem. Det är mycket man tror att man kan. Tills de sätter press på en. Man glömmer saker och missar saker och sådär. Man vill alltid prestera, man vill alltid göra sitt bästa. Men det är oundvikligt. Man misslyckas hela tiden. Och för att lösa hantera det. Fokusera vidare. Hänger man upp sig på någonting, då kommer man aldrig vidare. Lyslet! Nu får ni sova. Och då tänkte jag, shit, det är en sandgrop som är skitblöt. Det är nog en av de värsta nätterna i mitt liv hittills. All downhill from here. Jag mår så dåligt. Okay, so that was part 4 of the Swedish Ranger Soldier series. The series has been so great. I love everything about this. This probably has been my favorite episode so far because it was really unique insight into what exactly they're training to do. And it's not, at least in regards to, say, a U.S. Army soldier, it's not that type of training. Obviously, there's overlap, but it's not that type of training. This is much more of a outdoor survival, you know, learn to survive on your own sort of thing. And it's really interesting to see how they do it, and interesting to see what they think is necessary for all of the people to learn. Like what do they absolutely need to learn to be out here? How to set up a camp, you know, where everything goes in the camp, how to set it up, how to make a stretcher, like that sort of stuff is super interesting to me. So I will do the next part of this as soon as it gets translated. So if it's slow, I'm sorry, blame Light. Go down to the comments and scream at him if you want to. But as always, like, comment, subscribe. Help me keep building the channel over here, and I will see you all next time.